På söndag är det ju val och då kan du gå och utnyttja din rösträtt. Våra vallokaler öppna från 8 på morgonen till 9 på kvällen. Då bör du ta med ditt röstkort som du har fått i brevlådan under senaste tiden. Har du tappat bort ditt röstkort så kan du kontakta kommunen så fixar vi ett nytt åt dig. Du kan också förtidsrösta redan nu. Vi har öppet i Sälens bibliotek och i Malungs bibliotek dagligen. Kolla de exakta tiderna på kommunens hemsida eller val.se.